här i min skugga ser. Bro, we on the road right now. 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Bro, I'm in my zone right now. Baby, jag kan inte stanna, kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi ser mig falla ner just nu. Kom, vi ser mig falla ner, falla. Hej alla mina real ones, välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag ska vi göra något sjukt. Ni säger att han är fake hit och dit. Han har inte köpt den här Rolexen på riktigt. Vad ska vi göra, Olof? Vad ska vi göra idag? Är du nervig? Jag är inte nervig. Han är lite nervig. Så här, mannen. Vi ska åka och hämta min Rolex-klocka nu. Jag har med mig min fucking bodyguard Grizzly. Han är borta. Vi har fucking BMW'n. Vi har en fet BMW. Vi har en Rolex. Vi har Grizzly. Filma lite på Grizzly. Så ni får se. Det här är real shit alltså. Vi ska åka och hämta den dyraste Rolex-klockan. Sen ska vi gå runt och shoppa lite. Vi ska kolla om det finns Patek Philippe. Om det går att köpa lite mer Rolex. Vi ser vad de vill gå och sälja till mig. Exakt. Och vi går och hämtar den nu, mannen. Den är fucking halv mille. Exakt. Vi börjar med det. Det är en halv mille på vristen. Det är den. Just nu, du ser, det är lite fattigt här. Det finns ingenting här, mannen. Exakt. Jag har förberett den. Jag har förberett vristen. Jag har solat. Jag har fucking slagt lite lotion. Nej, mannen, jag gör inte sådana grejer. Han har Tupac redo på t-shirten. Tupac är med, mannen. Vi måste representa. Exakt, vi har bodyguards, vi har allting. Och sen ska vi göra lite Robin Hood-grejer. Efter. Men det kommer senare. Ja. I den här videon, vi drar, vi hämtar min fucking klocka. Ni får se klockan. Det är en Jagdmaster 2. Hel guld. Det är den dyraste Rolexen du kan köpa. Det kostar 475 000 kronor. Precis under en halv mille. Det finns inga discounts, det går inte att köpa den, bla bla bla. Det är skitsvårt att köpa klockor. Du måste stå på väntelista i flera år. Jag lyckades köpa den här klockan. Nu drar vi och hämtar dem här. Vi kör. Okej, bro. Vi drar till fucking... Vi drar och köper den skit. Lyssna, glöm inte att prenumerera på videon. Likea videon. Vem gör det här? Om ni vill se nästa video, oss gå och... Var fucking, om ni vill se Olof K var Robin Hood, gå och ge fattiga barn Gucci-kepsar, pengar, allt sånt där, ge tillbaka till The Hood. Jag ska ta han till Rolls, vet. Kommer bli fucking grejer. Vad säger du, Olof? Är det en no-go-zone, eller? Det är en no-go-zone. Då drar vi dit, mannen. Är det ditt hood? Det är mitt hood. Vi måste represent, mannen. Exakt, vi måste represent. Måste ge tillbaka till ditt hood, mannen. Exakt. Den alltså. Hur känner du? Är du nöjd? Mannen, jag vet inte hur det här kommer sluta alltså. Nej, jag tror folk gillar Olof om jag ska vara ärlig. Olof, han är... Gillar du gillar? Jag är fucking Robin Hood, mannen. En sekund. Måste betala den här skiten, mannen. Keep this one with you. Var det black card, eller? Alltid black, mannen. Ska du betala parkeringen med stil, eller? Betalar du med stil, eller? Fucking black card. Är det fucking metall, mannen? Det är inga fucking andra grejer, man. Okej, så vi är här fucking mitt i stan. Alltså, vi borde egentligen... Vi kommer gå runt. Hur det är när vi går här ute. Vi kommer gå runt, man. Du ska se, man. Folk stannar här och de hela tiden, alltså. Det är den, alltså. Som sagt, igår en tjej kom fram och bara smekte på honom från ingenstans. Så fort vi gick ut. Nu ska vi se. Kommer du ihåg var man kört henne? Det är det folk inte förstår. Alla sitter och snackar skit. Olof K är fake. Det är fake allting. Vi gör inga riktiga videos. Visa mig en video. Visa mig en video med någon som är på riktigt. Jan Emanuel gjorde en video när han köpte klockor. Vad köpte han dem? I någon fucking hotellrum, mannen. Det var hans kompis som kom och visade honom klockor. Ja, more straight. Ja, han gjorde en likadan video. One more straight. Han gjorde en likadan, men skillnaden är att jag köper från fucking butik, mannen. Han köpte från, han hade en kompis som kom och tjena, klara klockorna här. Vem vet om han köpte den eller inte, mannen? Hans Lambo är leasad, mannen. Kolla upp den. 11 ägare. 11 fucking ägare på hans Lambo. Det är real deal. Kolla hans regnummer, man. Hans euros. Har du funderat på att köpa någon ny bil i Sverige? Inte i Sverige, man. Aldrig i Sverige. Just nu har jag min klocka, man. Fokusera. Fokusera. Jag snackar om en Rolex och du snackar om en fucking bil, man. Det är det man blir girig. Sen de bara, men du snackar om en bil. Ja, men jag snackar om fucking hans bil. Det är annorlunda. Bli inte girig, man. Var glad att du har en klocka. Du får lite gold dust. Då har du lite gold dust, man. Ja, det där alltså. Det är den, man.
Du kan få känna på guldklockan sen, man. Det är lugnt. Jag har fått känna på den här tag huren, eller vad fan det uttalas. Ja, det var 50 lax, 100 lax nästan. Alltså. Mm. Nu är det 100 lax. Mm. Den dubbla i värde. Mm. När vi bräckte den var det 50, nu är det värt 100. Du har förstört och bränt upp så mycket grejer på min kanal. Alltså. Det är... Jag vet, jag fucking sponsrar dig så det är sjukt, man. Alltså om jag får CP-ryck, om vi kör en fylla, en rejäl fucking fylla. Ska vi köra en fylla eller? Vi får se, då kommer jag kaja den här rolig. Här kommer man ut. Lite fet, men annars var det bra, va? Det såg snyggt ut. Vi hade en bra b-roll. Okej, så Grizzly. Protection number one, me. Number two, cameraman. Don't worry about... Om jag dör, jag dör alltså. Du går först, man. Offer lammet först, man. Här är Rolex-butiken, man. Jävlar, enkla grejer. Du får filma på lite distans och så går vi och frågar om det är chip. Ja. Men filma hela tiden på distans. Du kan sitta där borta och filma till exempel. Ta en bild. Ja, du får ta en bild, man. Hur mår du? Jag mår bra, man. Jag ska hämta en fucking Rolex. Det är bra, det är bra. Det är bra, man. Har du råd att köpa en Rolex, då? Ja, ja. Ja, vad är det där, då? Lisberg, mannen. Vad sa du? Lisberg. Jag har aldrig hört om det. Aldrig, mannen. Fucking dryga killar, alltså. Det är ingen Gucci-kaps till honom, alltså. Har du råd med en lokal, eller? Filma på dem. Det är därför du är här, du ska köpa till mig. Det är den, alltså. Vilken var det du köpte? Är det någon av dem här? Eller? Nej, den ligger inte här. Den är där inne i butiken, man. Hoppas de inte... Okej. Okay. You, me and him, we go inside. We will check if they're okay to film or not. Yeah. Förmodligen inte filma. Snabb fråga, får man filma inne i butiken? Nej. Okej, okay, perfekt. Men utanför, okej? Okay. Det går jättebra. Perfekt. Då hör du, mannen. Får inte filma inne. Så du stannar ute. Basically. Stå utanför så man ser ingången, man. När vi går och hämtar klockan. Alltså, där borta är bra. Är det något speciellt ni filmar? Eller något? Ja, han ska ta ut den. Alltså, jag har köpt en klocka, man. Nej, med tanke på att han filmar just nu. Är det något speciellt? Jag håller på att hämta min klocka. Nej, alltså jag tänkte på killen som filmar. Ah, han ska bara filma när jag tar ut min klocka. Okej. Okay. Ah, det är den. Men här får han filma, här ute. Det går jättebra. Perfekt. Du jobbar som deras... Han är min bodyguard, man. Okej, Russian. Det är shady shit. Yes, he's my... I'm famous, bro. Nice. I need protection. Nej. Olof I need protection, bro. Det är bra. A lot of people want to fucking kill me and shit. But not in Sweden. But just in case. Nej, där alltså. Just in case, bro. Och du ser, Grizzly är redo att döda, va? Ja, det ser han. Han hoppar direkt. Du kommer se det, va? Till och med kommer bord. Fram då, det. Du ser, vi har större bodyguard än Rolex, mannen. Ja, han är fucking dubbelt så stor. Det är de kommer... Tjockt nog att vi ska ta grejer. Ja, de stängde dörren, va? Han gick in i dem. Det de vill inte ens öppna dörren, man. Men det är ändå roligt, man köper en klocka för en halv mil och man får inte ens komma in i butiken, man. Det är den, alltså. Det är finrummen, alltså. Det är finrummen. Det är crazy, för alla som säger att vi är fake och allting... Det är alltså... Kolla bodyguarden, mannen. Han är dubbelt så stor, man. Det är där, man. Min bodyguard är dubbla. Det är helt crazy shit, alltså. Ja, min är dubbla. Den andra är halva. Psycho level. Folk vågar det är dubbla och halva. Folk vågar inte komma fram, alltså. De ser, de kollar... De tror vi ska fucking robba dem, mannen. Ja, de är fett nojiga, va? De tror det på riktigt. Tjockt nojiga. Han gick in, han är säkerhetsvakten. Han faller inte bara utanför. Han tänkte, nu är det rån på gången. Det är klart, man. Mitt på blanka dagen, liksom. Tjena, Liran. Det är jättebra. Vi filmar lite där ute bara, inte inne i butiken. Ja, det är ingen fara. Perfekt. Han blev lite nojig där. Jag tog med mig min ryska security guard där. Ja, en dubbelt så stor som din gubbe. Han gick in, han blev skitnojig. Vi ska råna er liksom. Jag har köpt en klocka. Så länge han är snäll mot mig så är det helt. Ja, han är jättesnäll. Ja. Men den ligger kvar där. Den ligger perfekt. Kvar där, så det är perfekt. Det ska bara sizas upp. Jag vet inte om vi behöver göra det. Nej, den satt bra förut, men sen har man blivit lite...
Jag har varit i solen så jag har blivit lite fetare tror jag. Ja, men vi kikar på det. Vi kollar. Alldeles, ni ska få komma in alldeles strax. Ja, perfekt. Det där är bra. Så det, ja, det var tur att det var killen som jag köpte den. Exakt. Men det där visar ju bara det där lilla samtalet om man kan ha med det. Eller... Det är bara att ha med allt. Allt som händer här ute man. Det här är publikplats. Han valde att snacka. Vi hörde, han sa att vi har det redo. Den klockan är redo man. Man måste upsize. Han såg att jag blev fetare. Han bara, hörde du vad han sa? Är du på? Rullar den eller? Det hörde man sa, han bara, ska vi upsize eller? Han bara, det har blivit fett tjock bara. Han bara, jag har varit i solen. Men folk har sagt att du har gått ner. Folk har skrivit till dig. Ja, men innan var jag lite fetare man. Ja. Så det, har du tränat eller? Jag har inte tränat någonting man, jag har fucking köpt. Rolex väger 250 gram man, det är min träning så här. Alltså. Jag gillar att vår bodyguard är dubblad, det är så det ska vara. Han har fucking koll. Den andra killen stod här utanför, han fucking lallade runt. Mm. Min gubbe kollar varenda fucking kille man. Kolla på han. Ta lite stills när han kollar på folk. Det är iskallt alltså. Han är iskallt. Han bara, engelska eller ryska man. Mannen, om jag hade en Rolex-butik, jag hade fucking 3 grizzlies där. Varje fucking hörn, brorsan. Det här måste ju ändå kunna vara ett ställe som potentiellt kan rånas. Alltså, ja, eller? Ja. What the fuck? Men lite dålig service alltså. Om man ändå har lagt en halv miljö, ja, så borde de ju... Typ, skicka grizzly på han, man. Nej, grizzly. Skicka min bodyguard på dig, man. Gillar du min bodyguard? Ja, fan. Tack så mycket. Ja, jag inte nämna någon annan influencers namn. Mm. Men alla vet redan vem jag menar. Mm. Det går inte att köpa de där klockorna som de påstår sig ha. Ja, du menar, det går inte att köpa. Ja. Du får köpa en varje år, var tredje år, varannat år. Det är så det funkar. Ja. Det är exklusivt, man. Okej, perfekt. Right, vi ses snart, gubben. Tjena Lira. Hej. Tjena. Här får jag hämta klocka. Ja, absolut. Ja, vi går och kollar runt. Får jag lägga en sån här bild? Du får ta en bild, man. Har du köpt en klocka, eller? Ja. Ja, då får du ta en bild. All right, mannen. Här har du. Tack till Krons, dagens... Nej, de är inte sponsrade. Jag fick den inte gratis. Shit, du måste ju visa boxen och allting sen. Och vi frågade, har du sett en känd influencer? Mm. Vi kommer inte nämna någon namn. Mm-hmm. De har aldrig sett han här inne i butiken. Aldrig. Men det är det. De hade aldrig sett han, mannen. Du hörde själv. Så alla som säger att det är fake, det är inte fake. Alltså den här väskan är värd mer än... Ja. Vissa influencers fake-väskor, mannen. Det är det. Den här pappgrejen är värd mer. Ja, vi glömde visa. Vi tar en unboxing. Vi kör en... Det finns 2 chipstuttar i Sverige. Den andra, han som dansar på scen. Ni får gissa vem det är. Skriv i kommentarerna. Vem är han som dansar och hoppar och dansar på scen? Vilken chipstutt är det? Jag vet vad du menar. Ja, exakt. Men ni får kommentera där. Nu kör vi en unboxing här, killar. Här. Här är unboxing, mannen. Klockan är inte där, så figure it out, liksom. Damn. Den kommer med alla garantikort och grejer. Modellnummer, garantier. Så att du får service. Så ser det ut, gubbar. Så ser en riktig fucking Rolex ut, mannen. Det är fucking grejer, alltså. Bara lådan är värd mer än vissa influencers. Luffande, alltså. Och sen gav de mig lite böcker, lite läsning på tunnelbanan. Katalog. Ja, historie, mannen. Jag ser det. Mm. Historisk shit här, alltså. Sen gav de mig den här skiten. En till katalog med alla modeller. Där ser du presidenten när vi såg varandra. Mm. Presidentklock. Nej, men alltså, jag tänkte klippa en till alltså, där inne. Men... Du såg, jag frågade om att köpa den. Ja. Vad sa han? Han sa att... Vänta ett år, man. Han får inte alltså. Det är... Vänta ett år. Det dör. Här har vi kvitto. Vi visar kvittot. Vad står det? Gustafsson? Jag har dåligt med fokus här. Vänta. Fokusera, mannen. Ja. Hur kostar den lokal? 471,000. Vad står det för namn på den, mannen? Varken Olof Gustafsson. Exakt, mannen. En artikel. Det var allt jag fick köpa.
Så enkelt var det med det. Enkelt alltså. Nej, vi satt och kollade på lite andra grejer. Kanske åt hans fru, kanske åt han. Ja, de ville sälja lite klockor till frun. Vad kostar de? 750 lax. Ja, jag märkte att de försökte... Han försökte hassla mig på en mille där. De la på honom mer grejer när de märkte att han spenderade. De bara, jag har den här alltså. Men han var skön. Alltså. Han var skön, han är riktigt skön. Rolex på Rolex, mannen. Enkelt. Du vet själv alltså. Vidare till nästa Rolex-butik. Sov kär. Let's go. Let's go alltså. Nu drar vi till Rob... Oh, let's put the instructions. Nej. Rob Engström. Nu går vi till konkurrens. Konkurrensverket. Nej. Rob Engström. Rob Engström. Med lite rysk accent, mannen. Det funkar. Rob Engström. Rob Engström. All good. We go here. Odvuchte vpravo. Rysk accent. Det funkar direkt. Det är det skillnad, man. Det funkar. Rob Engström. Folk kommer tro att det är fejkat också. Det är inte fejkat, va? Hej, ska du ha en Rolex? Han hade chansen, va? Ja, han hade chansen. Alltså, det... Fick han så ansiktsuttryck, eller? Nej, tyvärr, alltså. Ja, men mannen, du måste vara G, alltså. Om någon säger... Ah, wait here, we talk to you. Ursäkta! Yo! Han bara fortsatt. Han bara jobbat för. De här grabbarna vet vem du är, hörde också. Ja, okej. Han bara, han bara! Jag visste det, man. Du såg alltså att jag bara, wow! Men jag får typ ångest för din skull, alltså. Det är som en, du blir let's inte. Check first. Fucking splurge, bro. Jag får ångest av att köpa fucking... let's check now. Donken, bro. Det är det, Uber fram och tillbaka. Bro. We go Hermes. Vi går till Hermes. Oh, vi kollar om jag kan fixa en väska till bruden. Det är bättre än en Rolex. Oj, okej. Okay. Okej. We change not this shop, we go here. There's a shop here, I'll show you. Gillar hon mest Hermes eller... Birkin, mannen, du måste fixa en Birkin, du vet ja, det. Ja, Birkins, mannen, jag har sett att de där är helt CP-dyra. Ja, det är de, mannen. Tror du att jag köper en... Kolla, det är det där som är nice. Ja. Det är det, mannen. Det är fet, alltså. Du såg där, lyser upp och grejer. Ja, enkelt. Det är den, det här är vlogg shit, mannen, likea video. Det här är vlogs, mannen, nu kör vi real vlogs. Det här är början på det som vi ska visa. Exakt, det här är början. Nu är det lite mer lugnt. Det är inte bara intervjuer och skit, vi gör grejer. Jag ska köpa en fucking Birkin. Om de har det nu, jag cashar den direkt. Det är den alltså. Det är det som är skillnaden. Jag går inte på fucking stranden som vissa luffar och köper fake grejer, man. Enkla grejer, nu ska vi in på Hermes. Var är NK då? Här borta eller? Ska kolla på lite bags till hans fru. Enkelt. Vi ska köpa en Birkin, man. Om det finns. Aha, det är samma skit, det finns där. Men de är exklusiva, bla bla bla. Ja, det är Hermes, eller hur? Ja, Hermes. Birkins är Hermes, ja. Det luktar fucking bajs. Luktar prutt, mannen. Jesus Christ, mannen. Har chipstutten varit här, eller? Nej, du borde köpa en till Anjo. Alltså. Lämna fucking bajsränder. Du borde köpa någonting till. Jag vet inte, jag pratar om den andra. Hoppa om hoppande tornet. Mm. Det är hoppande tornet. Det hoppande tornet, mannen. Ja då. Nice. Now it's parking free. Miljövänligt, mannen. Yeah. Olof K, sponsrar miljön. Fucking kör elbil. Ni trodde det var fucking värsta gangsterbilen. Vi kör elbil, brorsan. Fucking Greta Thunberg, jag har lärt mig. Jag har fucking lärt mig. Shout out. Sen är inte här miljövänligt, men anyway. Ja, det är upp här, eller hur? Ja. Easy. Fucking easy peasy, alltså. Easy peasy, mannen. Så är det när man har cash, mannen. Det är ju fucking senare. Men här på NK, folk kommer bajsa på sig, alltså. Det är klart, mannen. Det är klart, mannen. Folk kommer se. Anna Lind blev fucking mördad där. Vi ser om det händer igen. Blir det repeat, eller? Relocal. Nu är man goad, mannen. Det är det. Men om man dör escape här... routen är fucking... Det är ändå dålig escape, alltså. Det är det, alltså. Det är riktigt illa, alltså. Vi har släppt vår location nästan, alltså. Det var goad själv, mannen. Bad escape here. Long escape. From shop to car. This guy, 50-50. Har du köpt såna här bags till henne förut? Alla bags. Alla bags. Dior, Chanel, Hermes. Allting, man. Olof K cashar. Man går runt som man fucking äger platsen, man. Det är det, alltså.
Folk kommer fram. Går runt kommer... som en fucking kung, bra. Det är där, alltså. Alla ser med vakten och skit. Tänk dig nu, om man ska haffa en fucking goose, som alla säger. Ja. Jag tar min bodyguard, han går och tar dig, man. Det är det, va? Det... Han går och fucking tar tjejen. Missar. Jag skickar min bodyguard, man. Det är den, alltså. Du försöker gå fram helt stel. Ja, oh, tja, vill du hänga? Min bodyguard bara, min boss vill ha dig. Boom! Ja, det är den. Jag pratar lite ryska med dem. De ringde en tillvakt. Och Rolex, de ringde en tillvakt. De blev lite stressade, alltså. Det... Stressade? Mannen? Kolla, de bara... Ja, det är den. Han blev fett fucking stressad, bro. Det är den. Alla nu också, när vi har bodyguard. Kolla Grizzly. Ser ut som att du var kompis, eller? Ser ut som att du var kompis, eller? Ser ut som att du var kompis, ja eller nej, man? Ser ut som att han är här för att fucking döda, liksom. Det är det, man. Han blev inklippt, influgen bara för att döda, liksom. Han är redo. Kör lite fucking clickbait här, man. Ta en fucking bild med din kamera också för när vi går på NK, skit. Jag tror man måste stanna den här klockan här. Där. Sen där. Ja, nu. Jag vet inte, man. Jag vet inte hur den här skiten funkar. Jag kan inte ens läsa den här klockan. Du måste kolla YouTube-tutorial. Mannen, kolla på den där. Jag kan inte ens se vad det är för fucking tid. Jag har ingen fucking aning om det. Det är fucking fem olika grejer. Fucking sick shit. Okej, vi går in på fucking NK. Vi kör. Jag tror Hermes är här till höger. Ja, alla bodyguards i Norge. Birkin bag. Vakterna blir fett noga, man. Jag har egen vakt. Ser du hur han nojar? Han står där. Han står där. Han är helt sjukt där. Det är ingen i Stockholm som koppar med fucking 2 meter bjässe, man. Han är redo, fucking. Han är redo, man. Han är mer redo än dem. Ja, folk kollar, de ser, de känner igen dig. Ja, det är klart, man. Next level. Samma skit. Du får filma här, men inte inne i butik. Exakt. Det är samma skit. Same shit, man. Ja, det är den, man. Langa fram Birkin, bra. Jag är redo för en 100-lapp. Jag cashar den direkt. Så ser den nu live. Om man säljer den till mig så kommer jag casha den nu. Slänger den en okej färg. Men är de sådär jobbiga med de... Ja, mannen, det är år här och där, du vet. Ja, det är den, det är alltså. Den. Men ja, din fru kommer bli glad, alltså. Ja, vi får se. Hon blir ledsen om hon inte säljer mig. Men har hon blivit så här bortskämd? Att hon är så här, nej, jag är fel färg. Det är mannen. Hon kör Ferrari. Hon har Rolex. Hon har villa. Hon är inte bortskämd, man. Nice ändå, alltså. Hon har allt, brorsa. Bortskämd och bortskämd. Man är inte bortskämd om man har allt. Ja. Det man inte har om man vill ha. Då är det fult. Ja. Mm. Men nice. Sätt dig ner i båten. Ja, shit, alltså. Är det den, mannen? Ja. Här är ändå 1/4 kilo här, alltså. Såg du tjock den var också? Här på sidan. Ser du tjock den? Från mitt perspektiv. POV, point of view. Känns den fucking nice, eller? Att vad tror du själv, mannen? Ja. Du vet själv att den är nice. Jag tycker det känns nice. Och jag är bara ja, här. Du är här. Du är second hand. Yes. Säljare? Okej, okay, nice. Jag letar efter någonting fint till min fru. Vad gillar hon? Du vet vad hon gillar. Någonting stort. En väska helst. Vilken väska? Beror på vad du har för någonting. Vad gillar hon? Gillar hon tag? Gillar hon shoulder strap? En sån där fast lite större helst. Som den här? Yes. Bor ni här i Stockholm? Jag bor i Stockholm, yes. Vi bara tar Wish som jag jobbar på den. Okej, om jag inte bor i Stockholm? Om du bor i Sverige, ja, det är... Om jag bor i Dubai? Nej. Okej. Därför att vi... Nej, jag förstår. Alla är handgjort, så det tar jättelång tid. Ingenting att köpa nu, alltså? Skola, bälte, skapa, smink. Ingen sån väska. Nej, tror 0% chans. Nej. Även om jag har en Rolex. Som jag köpte nu för 500 000, 100 000. Men kanske hon gillar kottna också.
Jag köpte precis en Rolex sen. Är det första gången jag har i butiken? Hur länge måste jag vänta? Hur många år måste jag vänta på det? Jag har konton väntat 2 år fortfarande. Det finns ingenting. Nej, det är det som är problemet. Är det första gången jag har i butiken? Nej, det är inte första. Jag har historik, men inte i Stockholm. Ja, okej. Så jag har historik. Historik i Ryssland, historik i Marbella. Okay. Och Dubai. Men jag tror det är bättre om du köper i Marbella. I Marbella. Eller Tyskland eller som du bor. Ryssland. Lättare... Russia. Ja, det är du lite... kan testa också. Ja, precis, det finns jättefin butiker i Moskva. Ja, jag vet. Okej, okay, tack så mycket. Ja, tack. Som sagt, det går inte att köpa, mannen. Det. Jag är redo att casha, men det går inte. Nej. Det är exklusivt alltså. Ja, det är onödigt att köpa något annat. Ja, oh, det är den alltså. Tack så mycket. Ha det bra, mannen. Jag var redo på Berkey, men de var inte redo. Det är det. Det är flera år alltså, du vet. Don't want to sell. You have the Birkin in Praha? Hermes. Birkin. The guy will sell to me or no? Let's check. Here they don't want to sell to me. Ja, han försökte hitta, han var redo att köpa, men de sa 2 års väntetid. Ja, det var någon som har väntat i 2 år, de fick ändå inte köpa. Ja, det ser man. All right, finns det något dyrt här inne eller? Alltså... Inte riktigt alltså. Vi drar till klockaffären då, som vi skulle dra till. Ja, vi köper. Vi drar till Rob Engström nu. Vi gör det. Säg, vi har köpt från din konkurrent en Rolex. Ska du sälja eller inte, man? Ja, det där är... vi kör. Drar till konkurrens. Yeah. Ja. Det är riktigt illa att de inte vill sälja oss. Ja, lite tråkigt. Men... What to do, alltså. Exakt, man. Vi taggar till Rolex istället. Vi drar till nästa. Det finns 2 olika Rolex-butiker i Stockholm. Mm. Ja, 3. Nymansur, Krons. Det var där vi var. De är samma, de är systerbutiker. Sen finns det Rob Engström. Vi ska se vad han har att säga. Alltså. Det var folk som sa att Olof K inte vågar vara här, mannen. Jag är fucking här, mannen. Ja, det är den alltså. Det är den. Alltså. Många snackar skit, mannen. Olof Många outside, snackar fucking alltså. Skit, bro. Alltså. Det är 6ix9ine-grejer, alltså. Vadå? Har inte du bodyguard, mannen? Ja, nej, nu har jag en bodyguard, alltså. Ja, nu? Exakt. Nu, exakt. Exakt, mannen. Det är lite skillnad, alltså. Det är lite skillnad, mannen. Det känns nice ändå att ha en halv mille. Ja, det är man mår bra, mannen, förstår du? Man, det känns liksom att man är högre än alla andra, förstår du? Man är fucking kungen, bror. Man är fucking kungen. Ja, ja. Så kollar man på fucking skiter, liksom. Det är där. Förstår du? Ska jag ha bild, eller? Ja, bara mig i lokal också. Får ta mig lokal först, mannen. Först lokal. Först med lokal. Separata. De vill inte med, alltså. Det är det. Glöm inte lokal, mannen. Jag ska inte ha den här utav. Jag ska ha den här. Okej, bra. Gillar du klockan eller? Den är fet. Halv mille, mannen. Din farsa har lite pengar. Det är bara bra. Din farsa har lite pengar. Ja, jag vet inte. Nej, ja, du ser lite rik ut, mannen. Det är den. Ha det bra, mannen. Skaterboyen här alltså. Ja, nej, för fan. Det var bra, mannen. Hur mår du? Jag mår bra, mannen. Ja, det var rätt stadigt ändå. För... Ja, du har gjort lite jobb på kvällstid, eller? Absolut. Han är sjuk med högra. Ja, jag märkte det. Det här var lite svagt. Träna på den där. Ja, det bra, man. Alla känner igen Olof. Ja, kolla alla brudarna. De bara, oj. Du vet det själv, mannen. Ser du deras ögon? Alltså, jag vill bara se Grizzly. Fucking banka sönder en bil som Hulken, mannen. Man vill att någon ska komma och attackera. I wanna see you smash a car. Vi borde... Ja, jag vet inte. Man vill se att någon springer upp. Någon springer upp till oss. Bara för det. Det hade blivit du vill se action. Lite action. Du såg hans fucking händer, mannen. Ja, mannen. Det där... ja. Har du sett Game of Thrones? Nej, jag har inte sett. Ja, fan, okej. Det finns en karaktär där, mannen. The Mountain. That's so true. Ja, det är den. För er som har sett Game of Thrones, ni vet, The Mountain, alltså. Det är Grizzly, alltså. Ja, man vill se han bonkar sönder, man. Det är actionfilmen, man. Det är alltså. Actionfilm utan action, det är ingen actionfilm, man. Nej. Det är en fucking B-film. Det. Mm. Men det här är fucking... Det här är content, det här är real shit. Nej, men en dag i Olof K's liv. Lever en dag som Olof K. Exakt, det här är... Lever försöker köpa Birkin, blir rejectad. Det blir fucking mobbad. Det var en kines där inne som fucking mobbar mig, mannen. Ja, hon bara, du får inte köpa någonting. Är det här första gången i butiken?
Är det din första gång i butik? Är det din första gång du har en riktig köpare? Mm. Det är den mannen. Alla kommer in där, alla små kids och kollar på fucking bälten och grejer för 1000 spänn. Det är det. 5 lax. Det är den. Jag kommer in, var redo, degen 100 lapp. 100 lax, man. Det är det alltså. Du flashade med Rolex, Lasse. Den är fem, det här är 5 väskor, man. Ja. Det här är 5 Birkins. Det är det. Snacka skit när jag känner. Anyway, nu är vi här, miljövänliga. Ja, det är miljövänliga kanalen här. Ekologiskabilen.se. Och en som har medbjudit mig. Kostar 659 lax här. Det är 150 lax till om du köper online, mannen. Billigast. Oh, shit, alltså. Från Storbritannien. Damn, han erbjuder den för 500 för mig. Det var ändå billigt, mannen. Du ser. Billigt skräp, man. Men mannen, alltså sen när vi åker iväg till typ fucking... Vi går till gatan, alltså, till hunden. Ja. Nej, men jag tänker när vi åker utomlands sen och du hänger med. Ja, det är en fet dokumentär. Det är du som hänger med mig, mannen. Jag hänger inte med dig. Nej, det är exakt. Jag snackade med... Ja. Alltså, ja. Maskinisten. Exakt, maskinisten. Så då, alltså det där kommer bli fucking dokumentär. Kommentera. Vilken vill ni se först? Lite svett på fucking muschen, man. Det var svett på muschen. Det var lite nät. Jag kan inte dra för att fucking lagt micken här, man. Måste fucking tvätta svetten, man. Jag behöver ha någon som tvättar mitt svett. Tvätta svetten från musch. Kommentera om du... Slida i lokals DM som vill fucking torka muschen med. I alla fall. Jag är ju fucking annoy, man. Jag vill inte ta bort min musch. Jag har min musch. Det är min trademark, bara. Pablo musch. I alla fall, det jag skulle säga på riktigt då. Men katta inte den där, för den är nice. Det jag skulle säga... Mm-hmm. Då sitter man och väntar. När kungen inte snackar så sitter man och fucking väntar, man. Men kommentera om du vill se Medellin, Colombia eller Marbella först. Vilken vill du se först? Vill du att vi drar till Marbella, kör runt lite feta bilar, allt det där, eller ska vi dra till Medellin, rakt in i fucking djungeln? One way ticket. One way ticket för lokal. Eller Dubai vill folk. Glöm det där, det är one way till Medellin. Medellin, ja, vi ska till. One way, alltså. Det är inte tur retur. Det är tur. Alltså vår kamera guy, han är rider, alltså. Han är ride or die. Det är inte många som vågar. Alltså. Han är ride or die. Ja, du springer runt med kamera där, mannen. Utan rätt protection. Då är du fucking klipp, mannen. Inte av oss, alltså av randoms. Men vi skyddar dig, man. Vi skyddar dig som en liten lammunge. Det det. Som en liten duva i fucking fågelholken, mannen. Ja, så lägger vi ha Grizzly så är det lugnt. Alltså. Ja, men han är ju inom Europa, man. I Medellin är det andra gubbar, alltså. Där har vi El Gordo. El Gordo. Ja, det är bara inga... Det är ingen som har några riktiga namn, man. Då vet du att de är G, alltså. Det där hade varit fucking sjukt content. Alltså, likea videon om ni vill se det. Vem riskerar sitt liv som mig? Alltså, ja, det är det. Det är den. Sen kanske vi måste dra handla, mannen. Han sa att han har lite connections till klockbutiker i Tjeckoslovakien. Officiella. Okay. Jag sa, om du har dem... Då kommer jag köpa. Jag degar, jag cashar. Du ser, det är ingen som vill sälja mig en klocka. Jag ska vänta ett fucking år. Mannen, du väntar ett år på att köpa en klocka. Eller 2 år, eller 3 år. Jag har inte tid att vänta ett år, mannen. Vill du vänta ett år? Nej, det är... Om du har cash, vill du vänta ett år? Nej, det är den. Det är den, mannen. Skumt att det är sådär, alltså. Men det gör säkert... De gör det med flit för att det ska bli exklusivare. Exakt, mannen. Det är det. Det är bara det handlar om. Det är ganska smart ändå, men... Lite kukigt också. Men hur mycket kostar det att göra en Rolex då, tror ni? Kommentera här. Hur mycket kostar det att tillverka en Rolex? Och hur mycket överpris tar de? Det är en bra fråga, alltså. Ja, vad är vinstration? Ja, det är det. Det måste ändå vara jävligt mycket, alltså. Men de har ju ändå... Hur mycket sa du att din klocka vägde nu? 250 gram, mannen. Ja, och det är rent guld. Exakt. 24. 18. 18. 24 är för mjukt, brorsa. Ja. Vadå? Vad var frågan? Nej, men hur mycket de tar extra? Ja, det funkar inte så, mannen. Du ska vara glad att du har en Rolex, liksom. Köper du guld eller köper du en klocka, man? We can park here in front, yes. Or behind. Behind is better. This is good one. Shit, vad folk brinner på min story, alltså säkert. Ja, folk börjar ringa mig nu också, alltså. De tror, alltså. Är det sant? Det är ju, alltså.
Det är fucking crazy alltså. Ja, jag lallade på story att han gav mig den här Rolexen. Vad fuckar du alltså? Vad fuckar du? De brinner man där. Perfekt. Ja, då kollar vi nästa Rolex-butik då. Det är inte enkelt att köpa Rolex-klockor. Det är ett stort problem här i Sverige. Välj Olof K till statsminister om du vill ändra på lagarna. Gillar du min annons? Ja, folk vill ha annons som statsminister. Rolex till folket. Om du väljer mig så kommer jag se till att du inte behöver vänta mer än 6 månader på att få en Rolex istället för ett år. Mm, exakt. Det är... De inför nya lagar. Det är ingen som har råd med det ändå. Så det är... För folket. För folket. Man är... Folket lider av att vänta. Olof K betalar för parkeringen. Topp 1 träning eller? Det är content alltså. Det här är fucking clickbait alltså. Ja mannen. Du får ta en bild om du vill skynda dig. Är du snabb eller? Ja, jag är snabb. Ja, är du från Norra Latin eller? Tack. Ja, det är bra man. Det är du som har YouTube-kanal va? Ja, ja. Ja, vill du ta en bild med han också eller? Ja, ja. Boom. Tack. Samma. Ja, kolla, det är bara det är Olof mannen, det är den. Kom då mannen, kom då. Du måste vara snabb bro. Du är med i filmen nu. Oj. Ja, det var en dålig bild mannen, kom igen, var inte nervös man. Kommer från orten här eller? Kom igen nu mannen. Nej, nu gjorde du med flit. Ja. Det där var med flit. Olof K, färgbild. Gillar du klockan? Oj. Hur mycket tror du den kostar man? Det var 450. Han har fucking koll man. Ja, det var nära. Alla har koll. 475 000. Han har koll man. Jag gillade intervju med Mowgli. Ah, tack så mycket min fucking bror. Kan alla ha koll på priserna på Rolex mannen? Det är bror, alla vet. Han. Alla vet alltså. Alla vet. Folk har koll. Det är den mannen. Nu är vi fucking helt goade. Ja. Nu är vi psycho goat mannen. Live location. Fucking go ut hela orten. Men det är som är nice. Jag har inga skulder på gatan. Jag är inte kriminell. Jag har aldrig dömt för något brott. I något land i hela världen. Sänk det man. Alla brudarna vill ha mig man. Så det är när man är fucking miljonär. Ja men ni är för unga, tyvärr gummar. 21 plus för mig. Amerikanska lagar. 21 plus. Du ser själv. Anyway, vad är den här fucking Rob Engström man? Vart är... Är vi på Drottninggatan här? Han är här på Drottninggatan. Drottninggatan 32. Vad fuck är vi då? Det är lite längre upp. 72 är vi nu. Ja, det är den. Alltså, vi får äta sen också. Du gillar den där killen på Rolex som satt framför oss. Han köpte ingenting, man. Mm. Så ja, det. Fucking snål, man. Han kom in och låtsas flasha en fucking ståklocka. Va, han köpte inte den? Han som var innan. Nej, han som hade redan köpt hade köpt. Ja, exakt. Men han som satt i stolen framför oss. Ja, nej, han kollade bara. Han bara kollade. Han ville köpa den. Ja, exakt. Så var det. Köpte ingenting bra. Det är lite stelt alltså. Det är den mannen, det är fucking svagt. Går vi åt fel håll brors? Det är fucking 73 här. Nu ska vi åt andra håll då. Jag har gått fel. Var är det den här jävla fucking butiken mannen? Ska jag kolla Google Maps eller? Ja. Åh oh, shit bra. Other way. It's all good alltså. Det blir bara mer content alltså. När ni promenerar. Ja, det här är fucking B-rolls, man. Det är det, man. Det är bara att rulla kameran. Det är real shit alltså. Anyway, du såg att brudarna var startklara allihopa, man. Det är Olof K, man. Det är det. Det här är fucking fans alltså. Alla tror att man inte är fucking Sverige, man. Det är det, man. Det är den. Alla lallar runt alltså. Kommer bli värsta fucking, alla kommer mässa nu på sociala grejer. Ja, det är det alltså. Olof, kom mannen. Har du sett den här klockan? Kom och kolla. En dag när du växer upp så kommer du ha råd med en sån här. Okej, man. Nice. Förhoppningsvis i alla fall. Nej, men han hade lite chans. Ja. Han hade lite chans, man. Det där är nice alltså. Det där är så nice. En dag när du... Har du fucking råd till... Kungen, ja, det är bara att köra, man. Det är inget Two-Face här. Nej, det är inget Two-Face. Gillar du min bodyguard, eller?
Älskar man. Ja, det måste göra det, mannen. Kör på. Ja, det är den, mannen. Han springer på den. Men jag säger ett fucking kodord så drar han ner. Han är från Ryssland, mannen. Vad är det, bench? Bench press. 300 kilos. Kör. Ja, kör bara. Boom. Gillar du klockan, eller? Fet som fan. Ja. Ingen som vågar gå runt med den utomhus, va? Är det Jocke Boy som har riktiga hemma, eller? Kör på. Ja, vi kör bara. Tack så mycket, min fucking bror. Vi pratar fan på typ när ni snackar. Det kommer snart. Politik i era videos också. Det fuck det där, nu kommer Rolex, mannen. Jag köpte den här idag. Halv mille, köpte den idag, man. Halv mille. 500 lax, casha. Mannen, kom igen, cash. Gå runt med Borgard, bro. Come on, bro. Come on, bro. Vi ska köpa en ny Rolex nu. Vi ska köpa en till nu, om man ser. What the fuck, mannen? Det är 82 här. Det är där, alltså. Ah, nej, 67. Du ser, när en kommer då alla kommer, för folk, de... Det är där borta, det är där borta. Det är där. Här är den här butiken. Så deras ögon eller han var. Det är den, man. Ska vi dela ut fucking 500 här också? Vi kör en sån video sen. Ja, det är den. Alltså. Dela ut på Drottninggatan. Folk kommer få psykos, alltså. Ja. Vi kommer, poliser kommer komma. Vi kör. Låt dem komma, man. Jag är ingen olag. Det är ingen olag, det är vårt pengar, man. Det är den, alltså. Det är Robin Hood, alltså. Det är Robin motherfucking Hood, brorsa. Men vi måste göra in the hood. Skit i Drottninggatan. Exakt. De här stekarna, alltså, vi ger inte ut cash i stekar. Alltså. Det där. Nej, vi går till din fucking hood. Mm. Där du växte upp. Hello. Om du skyndar dig, mannen. Är du en go-getter, eller? Är du en fucking go-getter? Det är fucking Olof på. Det är den, mannen. Det får en sån där. Här, sippra. Kör du, aj, bra, eller? Ja, där den. Och alla bara, wow, Olof K. Så de bara, ah, tja. Helt passiv. Nej, va? Det är Drottninggatan. Vad hände, mannen? Vad hände, mannen? De försöker hassla oss, alltså. De vill alla försöker hassla. Alla goar. Alla goar. Fuck, mannen. Ska vi bara ställa Olof på mitten av plattan och se vad som händer? Jag är redo att köra demonstration, men om vi inte ger tillstånd, fucking snuten. Vi borde göra... Snuten vi inte ger oss tillstånd, mannen. Ja. Men man förstår ändå. Tror du någon skulle våga? Han vill starta en demonstration mot... Vad? Mot det? Mot fucking allt, mannen. Låt oss starta en demonstration mot corona, mannen. Oss... Tror du att de någonsin skulle ge mig ett fucking tillstånd till att hålla en fucking tal? De gav Paludan tillstånd, för han är fucking fake. Han är weak, bro. Ja, det är faktiskt konstigt. Fucking weak, mannen. Det... Alla brudar du såg. Och han bangar på debatt, mannen. Han bangar, man. Vi har försökt. Jag har snackat med han, så det är inte så att han inte svarar. Utan... Kolla bak nu, kolla på Bodyguarden. Det är ändå nice. Det är fucking nice, man. Alla bara, ni snackar om det hela tiden. Alla hatarna på Flashback, på allt det här. Går du runt med en Bodyguard, eller? Next level shit, har du flygit in din fucking ryska mördare, eller? Jag trodde inte det, man. Har du gjort det? Nej, det är exakt, första gången. Det är life experience, bra. Ja, det är orten ute där. Men alltså. Ser du, alltså, folk fucking dör ändå för det, alltså. Klart de gör, man. Klart de gör, man. Nej, vi kan inte hantera ut cash här. Vi gör det på orten, alltså. Ja, det är bättre. Ja, det är den. Ja, Olof kommer. Ja. Här kommer lite... Kör, man, kör. Ja, ta. Det här är dumt. Det här jävla king. Det här är sitt bra. Ja. Hej, ta kör snabbt, man. Kör snabbt. Bra. Vi ska bli köpa en timme. Vänta, jag måste ta. Skynda dig då, mannen. Du är du. Ja, du får. Du hasslar fram det här, mannen. Mini-hasslar. Kör. Ja, det var också en liten hassle. En liten hasslare, mannen. Här, visa Rolex. Ja. Vi kör, mannen. Vi drar. Det är fucking CP-level, bro. Ta snabbt, man. Mini-hustler, är du en hustler, eller? Är du en hustler, eller? Ja, det är det. Kör på, man. Nej, vad fan är det? Ja, nu för sent. Ja, du missar, man. Kom igen. Det är den, mannen. Fucking orten gillar oss, man. Nej, men det är Stockholm. Det är så långt ifrån orten man kan komma, alltså. Var är den här fucking Rolex-butiken, brorsa? Det är det. Du köper Rolex? Ja, jag har redan köpt den här idag. Åh, jävlar! Halv mille, mannen. Halv mille, mannen. Vad tycker du om Jocke Boy, då? Nej, jag tror inte han har råd, alltså. Han har inte riktigt...
Han är lite fattig alltså. Han har fortfarande Lamborghini på avbetalning, va? Har han en sån här bakom mig eller? Kolla bakom mig. Åh jävlar. Ja, ah, det är den man. Han snackar bara ryska man. Ja man, han är livvakt. Kommer någon fucking mongo så dör han direkt man. För den här killen sitter inne. Nej nej, du är inte mongo, du är inte mongo, det är lugnt. Alltså en fucking mongo liksom. Du är en liten mini-hustler, du är mini-hustlar. Du har blivit det fucking Forrest Gump bro. Folk, ja, ja, det är det jag säger. Folk fucking följer efter. Jag får dåla demonstration. Publik fucking sammankomst och shit. Det är det. Man kommer åka fast för det. Fucking har 500 följare bakom ryggen. Det är den man. Ser den så. Det är den. Vad fucking värsta. Ja, nu vet jag vart den ligger. Det är längst bort på plattan man. Nej, den ligger här tror jag, eller hur? Eller nej, nej, nej. Nej, det är längst bort. Exakt, jag skojar bara. Skulle parkera lite närmare mannen. Ja, det är den alltså. Värsta fucking grejen bara för att köpa en klocka. Exakt. Om de inte säljer oss en fucking Rolex efter Olof K, fucking gott. En kilometer minst. Det är fucking svagt. Det är svagt, man. Det är fucking svagt. Ska köpa en till Rolex. Fake shit, mannen. Här i Stockholm. Var är Rumänien, mannen? Jag är i Stockholm, mannen. Fuck Rumänien, alltså. Ingen illa mot Rumänien, men alltså, förstår du? Här är snuten. Ska vi gå och intervjua snuten? Ja? Fucking grisarna, man. Mannen, ja, det känns som det kommer bli terrorattentat grejer nu. Det är weird känsla. Ja, fick du en weird känsla, eller? Ja, men vi går bland... alltså, det här är folk. 500 fans, eller? Ja, ja, det är bara... Gå in bland folket alltså. Vad gör ni på Drottninggatan? Köpa Rolex. Kan ni ta en Stureplan? Nej. Vi ska till Rolex-butiken. Olof, vad tycker du om Stureplan? Ah. Är det för billigt där? Häng inte där mannen. Är ni moderater? Jag är inte moderat. Jag är Olof K. Man. Jag är inte moderater, har ingenting på mig. Äger du ditt egna parti? Nej, det är inte man. Skapa ett eget parti. Kan du det säga alla bilder? Du såg ju snutarna kolla snett på oss, va? Ah, ska vi jaywalka eller? Jaywalka? Olagligt LA. Det är det alltså. Police control, you saw how they checked me, huh? They know who I am also, unfortunately. I told you I was famous, now you see, eh? Yeah, I know. A lot of people talk. Ah, please, please. Fucking hyfs, mannen. Du måste ha lite hyfs. Exakt. Det är den. Ja, där borta är Rolex, man. Ja, där borta. Zooma in på den här skiten. Där borta. Ser du Rolex? Ja, exakt. Filmar du djupt? Ja, vill du säga någonting, eller? Ja, gärna. Vad vill du säga? Shout out! Gustafsson är bäst! Oj, mannen! Ja, det är den. Det här är en liten mini-hustlare, alltså. Han är en liten mini-hustlare. Det är bra. Han hustlar sig framför alla andra. Exakt. Jag kommer ihåg det. Nice. Kurre, mini Hasslan. Så fort folk ser grizzly. Ja, det är... Man bara, wow man! Det är fucking obehagligt alltså. Ja, ja. Vem fan har det? Ingen kändis av Borg alltså. Det är det. Ja. Kör. Peter, du får vara med. Nej, du... Jo, Peter, var med. Min bodyguard är singel där. Ja, ha det bra. Vi drar till fucking Rolex, mannen. I Sverige, inte fucking Rumänien som Andrew Tate som du frågar om. Det är lite skillnad, mannen. Det är lite skillnad. Och vart går vi någonstans nu på riktigt? Fortsätt filma, mannen. Till en äkta Rolex-butik, inte någon fucking rumänsk skit, mannen. Det här är real deal här, man. Enkelt. Rolex, bra. Det här är Tom G-shit alltså. Ja, de får fucking öppna dörren, man. Ja, de har lås, eller? Ja, de har lås. De måste ringa på dem. Stå här i min skugga, se. Bro, we on the road right now. 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Go out with my song right now. Baby, jag kan inte stanna. Kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi ser mig falla ner just nu. Kom, vi ser mig falla ner.